God morgon. Eller god förmiddag om det är bättre. Ska vi knäppa våra händer nu? Tack Jesus för att vi får samlas här idag. Tack för att du är med oss just den här stunden. Den helige Ande leder oss, talar till oss, rör vid oss, röstar oss, styrker oss. Och Herre, jag ber att du ska välsigna offergåvan. Att vi ska kunna förvalta inte bara de andliga gåvor vi har fått och de gåvor vi har, utan också såna här saker som pengar, materiella saker, att vi ska kunna förvalta det på bästa sätt för ditt rikets utveckling. Tack för att du är med oss. Amen. Det här jag satt och funderade på en sak medan vi sjöng den här sången Var glad. Eller gå Sion till konung och möte. Jag funderar hur glada såg ni ut när ni sjöng. Den är ju ganska hög, så den blir ganska tung att sjunga ibland. Åtminstone för mig, så jag går gärna ner en oktav. Men det slog mig att det är inte alltid när jag sjunger den som jag kanske känner mig så glad, för att jag tar så sjukt i halsen. Men om man tänker på orden så det är ju en uppmuntran, en uppmaning. Var glad. Var glad i din Herre och Gud. I Zakaria 9:9 och vers 10 så står det: ropa ut din glädje, dotter Sion. Jubla, dotter Jerusalem. Se, din konung kommer till dig. Rättfärdig är han, seger är honom given. I ringhet kommer han, ridande på en åsna, på en ung åsnehingst. Jag ska förinta alla stridsvagnar i Efraim, alla hästar i Jerusalem. Krigets vapen ska förintas. Han ska förkunna fred för folken, och hans välde ska nå från hav till hav, från floden till världens ände. En profetia många hundra år före Jesus kom om att en konung ska komma. En konung som ska göra slut på alla krig. Det är inte så konstigt att de hyllar Jesus som konung när han verkar uppfylla alla de här profetiorna. Och han kommer ridande på en åsna, ödmjuk, en fridsfurste. Kungens det här djur att rida på innan, annars var ju en häst, en stridshäst och inte en åsna. Davids son, ja. Jag läste här ur Andra Samuels bok om hur det gick till när David blev kung i Jerusalem och kung över hela Israel. Det var inte riktigt en fridsfurste
David, även om han var en man efter Guds hjärta. Det är ganska våldsamma krig som beskrivs där i Andra Samuels bok. Och man har svårt att se David som någon fridsfurste. Men Gud lovar David att det ska komma en som ska sitta på tronen för evigt. En evig kung som kommer med frid, som kommer med fred. Det var nog många som var besvikna när Jesus inte drev ut romarna. Inte gjorde landet fritt på det viset som man förväntar sig. Det blev inget väpnat uppror. Men en del försökte, och en del av Jesu lärjungar så var av de här gerillakrigförarna, liksom de här som slogs mot romarna. Det är ju en som kallas Seloten. Och Seloterna var just såna här som försökte kasta ut romarna. Och det är inte heller så konstigt att romarna ville sen korsfästa Jesus, få bort honom. Därför att de var rädda för ett stort upplopp. De var rädda för den här som enligt profetiorna skulle komma med ett evigt fridsrike åt judarna. Men jag funderar på det där om vi ibland om vi är besvikna att Jesus inte gjorde ett fredsrike med samma, så vi skulle ha fått leva i fred allihopa. Speciellt när vi ser hur det ser ut idag, 2000 år efteråt. Skulle inte Jesus komma med fred? Varför ser det ut som det gör? Nu har vi ju inte så mycket krig här. Eller vi som är yngre vet inte vad krig är. De som är äldre så vet vad krig innebär. Men det finns mycket som inte är bra även här idag, som är långt ifrån fred och fri. Jag såg här någonting som, ja, det är USA förstås, det är ju inte här, men jag tror inte vi är något mycket bättre här. Det var någonting som har blivit nästan som en modefluga bland en del ungdomar i USA, där man helt oprovocerat, när man kommer på gatan och man möter någon, så försöker man slå till dem, den man möter, så att de knockas, så att de svimmar av. Helt oprovocerat, helt plötsligt. Alltså en okänd människa som man möter, så slår man till. Och det är också sådana som har dött av, som har fallit så illa. Och man kan ju fundera, varför gör man
en sån sak? Är det för spänning eller är det för att det är häftigt eller för att man ska bli accepterad i den där gruppen man är i? Eller vad är det som gör att vi kan göra så här grymma saker mot varandra utan att liksom känna efter, ha någon medlidande, ha någon empati? Så här meningslöst våld. Nu så har jag inte hört att det här skulle ha blivit någonting som ännu är i vårt land som skulle förekomma, men det förekommer mycket meningslöst våld här också. På ett sätt så är vi så långt ifrån det här fredsriket som Jesus skulle komma med. Men var det en lögn då att Jesus kom och skulle komma med frid och fred? När det ser ut som det gör. Nej, jag tror ju inte att det är en lögn. Och det hoppas jag ingen här heller tror. Alla profetior sker ju inte på ett sådant sätt att allting uppfylls med samma. Utan en del saker uppfylls vid en tidpunkt och andra saker vid en annan tidpunkt. Och jag tror ju att Jesus ska komma tillbaka till den här jorden och inrätta ett fredsrike som verkligen består. Det började då för 2000 år sedan. Men det började inte som ett jordiskt synligt rike. Det började inte som ett rike där alla vapen förintas. För det har vi ju bevis på att så har ju inte skett. Men däremot, alla som tog emot Jesus som frälsare, så tog också emot hans frid, hans fred på insidan. Och den får vi vara med och sprida till andra. Det är den som behöver få smitta av sig, spridas vidare. Det är klart, vi felar fortsättningsvis fast vi har tagit emot Jesus. Så gör vi fel saker, men vi får komma tillbaka, be om förlåtelse och vi får sträva efter att bli mer lik honom. Och det där går ju inte i egen kraft, utan vi behöver ju hjälpa honom. Vi behöver hjälpa den helige Ande som bit för bit hjälper oss att plocka bort sånt som är fel, sånt som är orätt. Advent handlar ju om ankomst. Inte väntan, fast det på sätt och vis så kan man väl säga att det är väntan också, men advent betyder inte vänta, som vi många gånger tror, utan det betyder ankomst. Men Jesus, han har kommit. Han har kommit för vår skull, han har kommit för varenda människas skull.
Vi behöver egentligen bara ta emot. Ta emot den fred, den frid han vill erbjuda oss. Så att vi får det här lugnet på insidan, trots hur det ser ut runt omkring oss. De sjunger vackert. Hör ni? Ni skulle ha hört tonåringarna här igår. Heka Hosianna här, vi sjöng Hosianna. Välsignade han som kommer i Herrens namn. Jesus vill komma med fred och frid till dig, till mig. Han vill göra det idag. Inte någon gång sedan. Han vill komma idag till dig. Tack Jesus. Tack för att du kom till den här jorden. Tack för att vi får påminna oss vad du har gjort för oss. Tack för att du kommer med fred. Du kommer med frid. Du kommer med evigt liv. Tack för att vi får ta emot det. Tack för att vi får vara dina barn. Herre, jag tackar dig för allt gott som finns i den här världen, trots att det också finns mycket ont. Herre, jag ber att vi ska våga hoppas och tro på att det goda vinner över det onda. Att det finns förvandling. Och att människor ska upptäcka vem du är och ta emot dig.